Så, då är streamen igång. Kör vi. vi börjar med... Okej. Walker Assault, Drop Zone, Cargo, gillar inte. Hero vs. Villains. Turning Point, Hero Hunt. Vi kör Hero vs. Så. Då är vi på mobilen och så stänger vi av hjulet på den. Så. Sen går vi in på min kanal. Ja, nu kan vi stänga hjulet. Så. Okej. Så lägger vi den där. Sommarlov. Och det är... Och sen om ni vill kan spela Payday. Hej, vem är det som tittar? Let's... Skriv gärna i chatten. Du vet att det är Fille. Så, nu kör vi. Nej, det var ju typ omöjligt. Nej. Ja, det var så fast. Skriv vad jag ska köra sen. För jag vet inte vad jag ska köra. Det är typ bara Battlefront och Overwatch. Wow, jag är sämst på detta. Yes. Så där ja. Jag är bäst på detta. Wow. Jag vet heller inte vad någonting är, för jag har aldrig kört den här banan. Jo, jag har kört den här banan. Men då streamar jag inte. Han var precis framför mig.
jag skulle ta Luke. Kom igen nu. Så, nu. Den här kommer vinna. Jag känner det. Skriv om jag ska köra Overwatch. Så jag gör det. Yes! Jag är ganska hes. Har inte sovit jättemycket. Jag visste inte vad jag skulle göra. Vänta, streamen fastnat. Jag ska fixa streamen. Jag kommer tyvärr få avsluta den. Så, nu kan vi köra Overwatch istället för... Jag fattar inte vad som hände förra streamen. Förlåt. Kanske sen borde fixa. Det är nästa stream. Så, nu.
Så, nu. Snart. Bra, då kör vi. Tänkte typ om Star Wars Battlefront. Fastnade. Eller gjorde så att min stream fastnade eller någonting sånt. Så. Vi kör en quick play. Arriving at Watchpoint Gibraltar. Kör vi. Jag kör Lucio. Så. Det är till om streamen laggar mycket, fixar den. Traveling to Volskaya Industries. Jag fixar bara den lite. Lägger den på 400. Ja, nu kör vi. Nu kör en Lucio. Varför har vi en level 8 i våra team? Det undrar jag. Oj, det är väldigt många som är låg level här. Come on, let's bring it together. Vi är dubbelt så mycket. The reckoning draws near. Come here and get stabilized. Here, shall we? I wish I'd brought my stick and pads. I'm sure I could have found a pickup game here. Oh, yeah! Oh. Commences in 30 seconds. Think you can do my job? Get over here and heal up. Healing enough. It is time to act. Heal, shall we? Oh. Push off. I'll take the objective. You know you want some. Get back. Ja, bra där. Precis. Vem är det som tittar? Skriv snälla i chatten. Nice. Du fick en kill. Watch your back.
Nej! Varför? Måste få poängen, annars kommer vi... Annars kommer det här inte. Hey, hey, hey! Varför? Jag satt det liksom det förra gången. They have a teleporter. Find and destroy. Ja. Nej! Men, vad är... Förlåt, Tim. Nu ska jag köpa riktigt i alla fall. Jag vet inte vad som händer. Jag failar hela tiden. Så ja, jag fortsätter att gå den vanliga vägen. Snälla, vad är det som händer? Det är världens bästa streamprogram, eller? Det här är till för streaming, inte inspelning, tror jag. Nej. Sen kör jag nog Sari om jag hittar. Spring the pointer, spring the pointer, spring the pointer. Det är ju bra med mig. Lucky frågetecken.
assistance. Yes. Yes, that way, bro. Enemy turret down. It's pretty new. Nice! Yo! Yes, we won! Wow. Yes. Play of the game. I'm on my other team as well. Ett hopp är den. Nice. Äsch, jag stannar. Jag måste ta min XP. Sen efter den här, om vi vinner den här matchen som vi kommer köra nu, då kör jag nog Play vs. A. Tycker jag. Eller? Nu kör vi. Det är Liva-gruppen. Liva-grupp. Om vi kör till. Jag vill gå till min kanal. Traveling to Dorado. Okay. Are you sure? Varför händer ingenting? Så nu. Let's gather some valuable data on this mission. Okej. Det kommer gå bra. Jag körde mig, då gick det bra förra gången. Kommer jag göra det nu. Attackers incoming in 30 seconds. All right, game face on. Hello there. Greetings. Hello. I get the feeling you're not there. And now. Time to kill. This way can stop them. Let's go. Let's Stop the payload. Yes.
Wow. Ok, tengo framot, Hey. Apagando las luces. Heroes never die. Yes, they do. I don't get it. That could have gone better. Yes. My ultimate is ready. Men. Varför? Det känns ju som att hon är inbott. Tänk så har han inbott. Rip oss. Rip mig. Och hela teamet. Jag har typ få en kill där. Det var snällt. Tror jag säkert att vi kommer förlora den här. Udine kokia! Snälla! Ja, då skulle jag känna mig snarare. Men snälla. I am still in the fight. Jag är ju världens sämsta skin på Saria dock. Back.
Nej! Snälla. Bra Jesper, eller ja, Jesper. Nej! Precis där, ja. Åh nej! Fort spring! Wow. Ah, GG. Apagando la luz. Give me another shot. Nej, spring till pointen. Ja, bra, tre kills. Ja. Det är bara 5 eliminations. Nej, spring! Kom igen nu, bra! Nej! Tank fort! Ja! Yes! Ja!
No. Chapel. Mercy? Epic. Excellent. Och nu kör jag bara ett bättre i play for sig. Kanske två. Jag kör på easy för det går snabbast. Traveling to Mumbai. Så, då kör vi. Stort köra massa area. Nej, vi testar någon ny Tracer. Det är nice. Okej, då kör vi. Nice. Ej, hur kunde jag dö? Ja. For healing. Yes. Now, where were we? Wicked. I'm on fire. Play of the game.
Warlock. Oh, murió, comandante, ya murió. Jag rankar inte upp dock. Eller? Nej, du skojar. Jag måste köra till game. Traveling to Numan. Prepare your defenses. Select your hero. Vet inte vad jag ska köra med. Symmetra. Om jag kör Symmetra då ska man köra Lucio. Bra useless. Jag undrar. Useless. Så är det bra. The true enemy of humanity is disorder. Do not deviate from the plan and victory will be ours. Now this is my kind of city. Everyone free to live as they choose. Okay. Kör vi. Ska defenda. Attackers incoming in 30 seconds. Aligning defense system. Everyone gets their plus one. Sentry deployed. Så. Inte det är 5-5-6, bra. Turret online. The payment. Hi, Percy. Great things for you. Turret is no more. Teleporter online. I have opened the path. Enemy turret destroyed. Ah!
erecting a barrier. I have found So, yay! Heavy interview. No play of the game. Just a second. Hello, Mulle. Ska du streama idag? Ska du? Ja eller nej? Don't worry, my friend. Into the iris. 30 seconds. So no, oh, play of the game, play of the game, play of the game, play of the game. Let's play the game. Let's. Victory will soon be ours. Play of the game. Va? Jag fick ju där. Jag fick ju play efter game, lätt. Jag fick quadruple kill. Jag fick ju med det. Äsch. Så. Yes! 31! Okej då. Okej, om jag får en legendary i min lootbox, då så stänger jag streamen. Nej, men kom igen. Så. Okej då. Om jag får en legendary nu. Nej, då avslutar jag streamen. Skin har redan ett bättre. Oh, den där var nice. Vänta, ja. Hur såg den ut? Rätt, så. Okej, skriv vad jag ska spela. Jag går Payday, någonting sånt. Nej, jag avslutar streamen. Ja, hejdå.